Lennart Swahn presenterar Hjördis Pettersson och Hjördis Skynberg. Hej på dig du gamla primadonna, det är vår senaste skryt. Jag är i stad vid många såna, själv tar jag åt mig i pil. Vi med vår trop, med Stockholm tar en brottning, kör med allihop. Jag ska upp emellan drottning, hej på dig du gamla primadonna, det är vår senaste skryt. Hej på er gamla kära primadonnor. Här kommer första frågan. Hur kan det komma sig att ni kan hålla er så förbaskat vitala? Ja, det, ja, säger vi om det. Ni har funnits här på jorden i 70, höll jag på att säga, i varje fall, ja, i 7 decennier. 69 år. Mm, nästan. Ja, jag har i alla fall gått omkring. 68. Nästan jämngamla. Och ändå är ni precis som små flickor när man jobbar med. Och kan det vara det här att sångerskor och aktriser andas rätt så där? Kan det vara det som? Yeah. Ja, hör det, va? Jag tror, för min del tror jag att det är jobbet som håller en ung. Just det. Om man är glad i sitt jobb och det, när man då har, när det har burit sig till så att man har fått vara glad nästan för det mesta så. Ja, det så varför ska man inte själv vara glad då tillbaka? Var lite generös lite sådär, och då känner man sig lycklig. Det är lite egoism i det där också förresten. Att man, ja. Är det lite det där med sjöluften? Ni är båda födda och uppväxta på ö. Jag undrar inte ha med våra öar att göra. Alnö, ja. Visby, alltså Visby. Gotland. Ja. Ja. Det är alltid frisk luft kan man väl säga. Åtminstone har du det. Jag vet inte hur ja, ni har det på... Då, jo då, det är frisk luft. Det är nog inte dumt. Ja, men vi har ju mycket industrier omkring Alnö. Men ön som sådan är ju härlig.